Jag sitter här med. Ja. Ja, jag sitter här med David Lorentzon som är kandidat i EU-parlamentsvalet för Alternativ för Sverige. Vi träffades som hastigast i den estniska huvudstaden för några månader sedan, nästan av en tillfällighet får man väl säga. Och för ett tag sedan så såg jag en video hos en youtubare som heter Kaiser Busch. Jag tror han är tjeck. Som handlade om utvecklingen i Sverige de senaste decennierna. Den videon hade han tydligen fått din hjälp med att producera. Och i samband med det här, jag skrev en kommentar under den videon och sen kontaktade du mig. Jag vet inte riktigt om det är ett samband, men du hittade i alla fall min kanal. Så det är väl så att säga hur jag har fått kontakt med dig. Men som inledande fråga då så skulle jag vilja ställa en väldigt öppen fråga, nämligen: vem är du? Tack för den intron, Johan. Och ja, jag kom i kontakt med dig genom att jag såg dig kommentera under den videon. Och jag hade inte dragit kopplingen att du hade den här YouTube-kanalen förrän jag kollade senare. Att, ja, just det var du, ja. Det är dig som jag träffade i Tallinn. Okej. Okay. Jag heter David Lorentzon. Jag är AFS EU-kandidat nummer 21. Jag har varit politiskt aktiv inom AFS sedan 2019 och röstat på AFS sedan 2018. Jag har varit deras kandidat tidigare. Jag var det i kyrkovalet 2021 i Växjö stift nummer 3. Och jag hoppades på att kunna vara med i riksdagsvalet, men de satsade inte på min kommun eller mitt län. Så vad jag gjorde då istället var att jag startade mitt eget litet parti som heter Sjukvårdspartiet i Jönköpings län, som hade politik som var helt förenlig med AFS kommun- och länspolitiken. Och sen så körde vi ett eget race via AFS-medlemmar i länet. Lyckades få 1600 människor att rösta på mig. Jag drev partiet, så det blev en röst på mig helt enkelt. 1600 människor. Och under de här senaste åren så har jag varit inte bara politiskt aktiv inom val och aktivism ute på marken, men även på media. Så jag har varit med på Sveb TV, lördagsintervju nummer 88. Då jag diskuterade demografin. Och jag har varit med på Det goda samhällets podd. Jag har varit en del aktiv i en del media. Och som du nämnde nu senast så var det med YouTubern Kaiser Busch, som är en vän till mig. Som jag kontaktade för, vad blir det, ungefär 10 månader sedan. Och försökte få nästan ett år sedan en video tillsammans med honom. Så det här är något som liksom tog lång tid att få ihop. Han behövde hitta rätt tid i sitt schema för det. Han hade många videor han ville göra först. Och sen så bestämde han sig, vet du vad, jag vill göra en video nu om Sverige. Och David, du kan gärna hjälpa mig med det. Och så sa jag, toppen, för jag har jättemycket grejer som jag vill gärna redovisa. Och med den videon, den gjorde väldigt väl. Just nu så såg jag att den hade över 75 000 visningar. Vilket är det är väldigt mycket är det. Och den videon så jag gav honom nästan alla källor och data som han presenterade. Jag översatte mycket av det för hand från svenska till engelska. Jag kontaktade några journalister som vi behövde förfråga om tillstånd med vissa källor och info. Jag gjorde lite allt möjligt. Jag skrev en tredjedel av skriptet som han läste upp. Och så vidare. Så jag är väldigt glad över den videon och att den fick så mycket publicitet. Jag har även skickat runt den till andra
inom Alternativ för Sverige och inom Alternativ Media, och responsen har ju varit väldigt positiv. Så jag håller kanske ibland lite låg radar, men jag försöker ändå göra mitt bidrag där jag kan. Så det är väl lite kort om mig. Jag är ju en EU-kandidat som sagt, och min fokus just nu är om NATO, om Swexit, om även frihandel. Och min aktivism inom AFS grundade sig väldigt mycket i mitt missnöje med den nationalistiska rörelsen. Med att, okej, vi har jättemånga människor som är väldigt bra på att tala om invandring. Vi har jättemånga modiga och smarta individer som pratar om kriminalitet, som pratar om korruption, som pratar om alla de här olika sakerna. Men det är ett totalt vakuum när man ska prata om internationell ekonomi. Och där kände jag mig inte representerad. Jag kände mig representerad inom massor av olika politiska frågor. Men när det just kommer till internationell ekonomi som frihandel, så fanns det ingen kritik mot det. Nu, försök kolla upp på YouTube, liksom sök frihandel, och det du får är liksom Svensk Näringsliv eller några libertarianer. Ja, det man får om man söker på det här är, på engelska får man Foundation for vad heter de? FEE, Foundation for Economic Education, som är någon marknadsliberal amerikansk, vad heter det? Alltså, ja. Think tank. Alltså, ja. Man får alla frihandelsargumenten, och jag kan dem väldigt väl, för när jag var yngre så var jag marknadsliberal ut i fingerspetsarna. Alltså hela, alltså tänk dig den mest utrerade versionen av en muffare runt på 1990-talet. Just det. Det låter way out there. Det låter som om du skulle älska det Ulf Kristersson sa på 90-talet i den där intervjun, med att gränserna ska vara så minimala som möjligt mellan länderna. Ja, det var den positionen. Då får vi säga att jag var tonåring när jag intog de här positionerna. Och till ditt försvar så kan jag säga att när jag var 19 år gammal så lyssnade jag väldigt mycket på den anarkistiska filosofen Stephen Molyneux. Ja, jag känner till honom. Och han är ju också en stor företrädare för att det ska inte finnas någon stat, utan det ska finnas det ska liksom vara så mycket frihet som möjligt. Och han artikulerade en del libertarianska argument, och även om att tullar är fel, och att han hyllade frihandel som en positiv, som är ett steg i positiv riktning. Och sedan dess så har jag mer och mer insett att frihandel är en av de fundamentala pelarna till globalism och till varför den nationalistiska rörelsen finns. Men de förstår inte riktigt själva ekonomin bakom alltihop. Så jag lyssnar exempelvis på argument artikulerade av Vox Today och av Ian Fletcher, som skrev den här boken: Free trade doesn't work, what should replace it and why? Vilket är en bok som faktiskt lyckades övertyga både det republikanska partiet och det demokratiska partiet. Och det finns en del bevis på att även det kommunistiska partiet av Kina har läst boken och tagit lite lärdomar från det. Så det är en väldigt inflytelserik bok. Och jag förstår varför efter jag läste, för att den är väldigt otrolig med att förklara varför global ekonomi inte leder till ett enormt ökat välstånd och till fred på jorden. Ja, för annars, alltså själva, om man ska försöka sammanfatta argumentet för global frihandel. Nu blir det lite av en karikatyr från min sida, troligen, eftersom jag inte riktigt befinner mig. Du kan det här, så gärna berätta. Så låter det någonting i stil med det här. Man börjar ju alltid med det här Robinson Crusoe-exemplet i de här filosofiska exemplen. Johan Norberg och hela gänget, Fredrik Bastiat, alla vill ju gärna börja med den öde ön med Robinson och Freda, som ska
diskutera sig fram till hur de ska organisera sitt samhälle. Ja. Och då hamnar de alltid i att ja, men du är bättre på att jaga vildsvin, så då får du göra det. Jag är bättre på att bygga båtar, så då får jag göra det. Och i exempel med två personer blir det lite banalt, men då talar de om de komparativa fördelarna. Att ja, man ska göra det man är relativt sett bäst på, och därför så ska inte ingenjören hålla på och städa, utan man kan anställa någon som gör det för en någorlunda billig penning och så vidare. Sen överför man det på ett internationellt plan genom att säga att ja, men Sverige kanske är bättre på att göra, ja, till exempel producera skog eller producera energi. Och då kan Sverige hålla på med det. Ja. Medans till exempel Kongo kanske är bättre på, ja, att sälja råvaror. Så då kan de sälja råvarorna, och så kan vi förädla dem i Sverige eller i Kanada eller någon annanstans och så vidare. Och tanken här är då att ja, men när alla gör det som de är bäst på, eller inte att de är bäst på, utan de relativt sett är bäst på. Ja. Där de liksom ska höra hemma i någon slags utopisk idé om en ekonomi där alla ska få plats eventuellt. För ibland låter det som att vissa kanske inte får plats i alla fall. Då ska välståndet öka för alla. Alla ska bli lyckliga och glada och rika. Oavsett om du är städare eller verkställande direktör. Oavsett om du är svensk, indier eller kongoles. Och här någonstans kommer också det här argumentet med de öppna gränserna. Att för att få nya idéer och inflöde av kapital och allt det där, så är det klart att Estland ska ha öppna gränser. Det ska inte bara bo en massa svenskar i Estland, utan dessutom så ska de bygga en moské i mitt grannskap. Det har de inte gjort än, bara så det är sagt. Jag bara ser det komma, och jag är tidig att se det komma. För då säger folk att det finns ju inga muslimer i Estland. Jo, jag har sett två hijabs på 2 veckor. De följer efter Finland, som följer efter Sverige. Men i alla fall, tanken är ju att liksom, om vi inte har en massa gränser, och om man inte går in och petar i ekonomin, utan låter bli att tynga den med skatter, avgifter, regleringar och tullar och så vidare, så blir allting jättebra. Det är väl ungefär så som det ser ut, ja, tanken. Och för tittarna där ute, innan jag börjar med min förklaring, så vill jag bara förklara varför den här frågan är så otroligt viktig för alla nationalister att studera. Frihandel är en fundamental pelare för globalism. Om du försöker bara fokusera på den politiska striden och ignorera den ekonomiska striden, då har du bara vunnit halva kriget. Ekonomisk makt är politisk makt. Politisk makt är ekonomisk makt. De hör ihop. Så om du tappar den ekonomiska makten i ett land, då kommer du förr eller senare tappa den politiska makten också. Och vice versa. Vet, exempelvis i Ryssland så tog kommunisterna över. De tog den politiska makten, och med den politiska makten så tog de över den ekonomiska makten, så att det balanserade ut sig. I USA så är det tvärtom. Där, och i Storbritannien, där man först tog över den ekonomiska makten, och med sin enorma ekonomiska makt så sedan tog man över den politiska makten med att ha oligarker och extremt rika multimiljardärer som använder lobbyister och så vidare för att styra politiker. Så du kan se här att förhållandet mellan ekonomi och politik brukar balansera ut sig varje gång det uppstår obalanser. Så om man är intresserad av att ha ett självständigt land, då gäller detta inte bara politiskt, utan det är väldigt viktigt att ha det ekonomiskt också. Jag menar, det här med en man och en röst blir totalt meningslös om medelklassen inte har någon ekonomisk makt eller något ägande i landet. Om liksom 90% av landet ägs av typ 1% av befolkningen, då kvittar det om det är en man, en röst. Den eliten kan då använda sin ekonomiska makt för att ta åt sig nästan all politisk makt. Så, okej. Okay. Så det du nämnde, nu ska jag gå in i förklaringen här. Ja. Det du nämnde grundar sig i den engelska politikern David Ricardo, Comparative Advantage. Där han gav exemplet med Portugal och England, och att Portugal är bättre på att producera vin
Och England är bättre på att producera kläder. Och att båda blir rikare om Portugal fokuserar helt på att göra vin och England fokuserar helt på att göra kläder, och då byter de med varandra och då blir de på något sätt bägge två rikare. När jag har läst de här teorierna så är det ju så galet hur olästa personer som Johan Norberg är. För att om man läser David Ricardos argument om som handlade om majslagar från början, han konstruerade det här teoretiska argumentet, så sa han i det här dokumentet att min teori är orelevant eller gäller inte längre om kapital är internationell. Om det är fritt flöde av kapital, då gäller inte mitt argument längre. Så David Ricardo berättade själv i hans teori när han konstruerade comparative advantage att min teori är orelevant när kapital är, när det är ett totalt fritt flöde av kapital. Och det är ännu mer orelevant om det är fritt flöde av arbetskraft. Så och när man läser exempelvis när vi gick med EU 1900, vi röstade 1994. Ja, vi gick med 95. Ja, vi gick med 1995 och vi debatterade under början av 90-talet om vi skulle gå med i EU eller inte. Och en av de säljande argumenten för det svenska folket var att Sverige kommer bli rikare med det fria flödet av kapital, goods, service och arbetskraft över de europeiska gränserna. Med att okej, vi blir mindre självständiga, vi har massa, kanske mer invandring och så vidare. Men å andra sidan, vi får då bättre service, vi får bättre produkter, vi får en växande ekonomi och en högre levnadsstandard. 30 år senare så ser vi fortfarande att Norge och Schweiz, som inte är med i EU, är mycket rikare än oss. Island är mycket rikare än oss. Det här är länder som inte är med i EU. Visst, de är med i Economic Free Trade Agreement, EFTA. Men det finns massor av exempel på där frihandel har inte fungerat överhuvudtaget. Och att det har till och med skadat vår medelklass. Och jag kan nämna, okej, jag ska göra strawman-argumentet. Det här är hur galet det blir. Jag ska göra ett strongman-argument för dem. Och jag ska kvotera från Paul Krugman. Paul Krugman vann Nobelpriset i hans ekonomiska teorier om frihandel. Så han är de största förespråkarna för frihandel och gjort väldigt mycket undersökning för det. Så, Paul Krugman 1995 skrev ett dokument som heter Dutch Tulips and Emerging Markets. Och där okay. Så skrev han... Och där så skrev han, jag översätter nu från engelska till svenska. Ja. Ändå finns det en smutsig liten hemlighet i internationell handelsanalys. De mätbara kostnaderna för protektionistisk politik, de minskningar av realinkomster som kan hänföras till tullar och importkvoter, är inte så stora. Nu, om man fortsätter läsa på detta så ser man att BNP-kostnaderna var på mindre än 1%. Så det här är helt inom felmarginalen. Du vet, när du gör sådana här studier på ekonomier som BNP eller som opinionsundersökningar, så har du en felmarginal på några procent. Ja, just det. Jo, det känner jag till. Ja, och de brukar vara på ett par procent. Ofta kanske till och med 5%. Det här var... Enligt Paul Krugman så om man skulle hålla på med protektionism i 100 år så skulle din ekonomi vara i typ 1% mindre än om det skulle vara helt öppen. Okej, okay, så nu ska vi se. Så det Krugman säger är alltså att... Det är helt inom felmarginalen. All lönsamhet. Ja, om vi säger att med frihandel så skulle svenskens BNP vara... Ja, vad ska vi dra till? Men låt oss säga 500 000 svenska kronor per år efter 100 år av ekonomisk utveckling. Ja, alltså det skulle vara så pass lite att ingen märker det. Ja, men utan frihandel
så är det en stor, ja, det är en väldigt marginell skillnad. Och... ja, du, alltså den vanliga svensken skulle kanske ha några hundralappar mer, teoretiskt sett. Ja. Och vi har ju, vi fick ju Fodora-liberalismen då. Jag antar att alltså den har ju kommit. Och den finns ju här också. Fast här heter det Bolt. Just det. I Sverige kommer någon underbetald nyanländ och levererar din mat. I Baltikum kommer det, ja, just här kommer det nog en indier. I Lettland så brukade det komma en ryss. Mm, just det. Så det här säljande argumentet med att vi skulle få mer välstånd, det hade inget god underlägg. Alltså om du börjar läsa liksom källorna och gå in i de ekonomiska modellerna och de här teoretiska modellerna som frihandlarna har byggt upp och gå igenom deras simulationer, så ser du att deras extra tillväxt som den här ekonomin får är helt inom fel marginalen. Nu ska vi se, men så om jag förstår det här rätt, så du ser alltså någon slags koppling här mellan, vad ska jag säga, ekonomi och politik. Ja. Ja, det vore ju uppenbart förstås, men då kan man säga att det då finns en, ja, jag antar att det är en koppling här mellan alltså frihandel och öppna gränser när det gäller alltså invandring helt enkelt. Ja. Ja, men då tänkte jag, men kan man också se en koppling mellan frihandel och vad ska vi kalla det för, alltså ideologisk subversion, eller alltså ta, ja, hela det som vi idag kallar för woke. När du väl förstår att det fanns inget bevis för att ett land blir rikare av frihandel, så ställer du dig frågan, okej, om det inte är att vi tjänar massa pengar på detta, varför öppnar vi då våra gränser? Och det har med att de som förespråkar för frihandel vill ha en global värld. De tror på öppna gränser. De ser det här som en ideologi, som en utopisk framtid. Så när du läser till exempel Paul Krugman, som är en av de här stora förespråkarna för frihandel, det han förklarar med att okej, ja, det finns inte så mycket ekonomiskt underlägg egentligen för att det här gör världen bättre, men jag vill leva i den världen. Okej, så då är vi inne på känsloargument. Vi är inne på känsloargument från start till slut. För min kritik annars av socialism och liberalism brukar vara att båda har så att säga samma blinda fläck. Båda tror att allting handlar om pengar. Att bara vi får mer pengar så blir vi lyckligare. I någon mån blir vi förstås det. I någon mån, när du är utfattig så blir du jätteglad om du får in en miljon på kontot, självklart. Men deras blinda fläck är att allt i samhället förklaras egentligen med pengar. Och alltså, ta till exempel det här med att kriminalitet skulle bero på de här socioekonomiska faktorerna. Det kanske finns en viss del av det också. Men att de helt glömmer bort, vad ska vi säga, kultur och ja, kanske ännu mer brännbara saker. Men att de glömmer, ja, att till exempel att kriminalitet kanske också beror på kulturella faktorer. Och att vi då kanske inte vill öppna gränserna för människor som har en kultur som gör dem mer aggressiva eller våldsbenägna. Men alltså att deras blinda fläck är att de ser inte kulturen, de ser bara ekonomin. Det har varit liksom min standardkritik av både liberaler och socialister. Och de har lite olika lösningar på sitt problem. Att det är ekonomi vi ska liksom ta itu med. Resten det struntar vi, för vad spelar det för roll? Ett nytt argument som kom från Vox Day angående detta med öppna gränser. Och det är att enligt logiken om frihandel så behöver det ske hyperspecialisering. Så du får då de här enorma centrum av supereffektivitet. Och låt oss säga att du är en svensk som har väldigt god talang med att vara en skådespelare. Då är världens centrum för den konsten i Hollywood. Så för att du ska kunna ens vara anställd och uppnå din ekonomiska maximala potential, så måste du lämna landet och invandra till USA.
Eller om du är, låt oss säga, riktigt, riktigt skicklig på robotteknik och världens centrum för den här utvecklingen är i Sydkorea, då enligt frihandelslagarna så måste du flytta till Sydkorea för att världen ska kunna åtnjuta den ökande rikedomen som kommer från frihandel. Så med andra ord, det kräver global rörelse av människor för att få den här hyperspecialiseringen, vilket betyder öppna gränser. Och vad Voxday sa är att han räknade ut att okej, i USA så flyttar 3% av befolkningen varje år från en stat till en annan. Och om man gör det på hela världen, så att 3% av befolkningen flyttar varje år från ett land till ett annat, då skulle det innebära att hälften av alla människor under 35 års ålder blir ekonomiskt tvungen att lämna sitt land. Du har inte en nation längre då. För att kunna få de här fördelarna som frihandel lovar oss, så kommer det kräva att okej, jag väljer ett yrke. Ja, centrumet är inte i Sverige för den mest optimala ekonomiska utvinningen. Okej, då måste jag flytta dit där centrumet ligger för att jag ska kunna uppnå min maximala potentiella ekonomiska potential. Så det innebär då att många människor kommer behöva flytta till Sverige för att vi har ett centrum för mycket av den här ekonomiska effektiviteten. Du ser då massor av arbetskraftsinvandring och du ser en del svenskar som behöver flytta till andra länder för att kunna utveckla sina karriärer. Och om du bara fortsätter med detta och accelererar det, då kommer ju en stor andel av ditt eget land inte vara homogent. Och familjer, alltså bokstavligen familjer, splittras av detta. Jag har sett så många exempel själv där du har mor- och farföräldrar i 50, 60, 70 års åldern som måste fira jul helt ensamma för att deras barn och barnbarn är i ett annat land för att kunna uppnå sina karriärer. Och de sitter där ensamma och tänker, jag vill bara kunna fira julen med familjen. Men det är inte längre möjligt eftersom att vi har nu varit tvungna att välja mellan nation, familj och den maximala ekonomiska utvinningen av sitt eget arbete. Så det är totalt inkompatibelt med nationalstaten. Frihandel är totalt inkompatibelt med demokrati för den delen. Och ett lands förmåga att forma sina egna lagar. Så det här är liksom varför jag är så emot frihandel och varför jag bestämde mig att bli aktiv inom AFS personligen. För att jag såg att det finns ingen person som jag kan hitta som tar upp de här sakerna i den svenska högern eller i vänstern för den delen. Man har bara kunnat klaga på EU från det politiska hållet med att se hur korrupt det är, se hur mycket pengar vi måste betala till EU och så vidare. Och jag har sagt det till dem inom Svexit-rörelsen att lyssna, om du vill övertyga hälften av befolkningen att Sverige ska lämna EU, då kan inte du enbart klaga på korruption. Därför att så som vanliga människor resonerar, det är att okej, det finns korruption, men åtminstone med EU så har vi den här rörligheten inom EU och att vi blir rikare från det. Så att eftersom att vi blir rikare från det så kan jag acceptera korruptionen inom Bryssel. Med att fördelarna väger tyngre än nackdelarna. Jag kan ju säga att jag är så pass gammal så att jag minns EUs östutvidgning. Jag minns till och med Sveriges EU-inträde. Jag fick rösträtt samma år som Sverige gick med, så jag har inget ansvar alls för att Sverige gick med. Jag fick inte rösta. Men jag minns när det som vi brukade kalla Östeuropa skulle med. Polen, Tjeckien, de baltiska staterna, Ungern med flera. Och då var det en stor diskussion i Sverige och Göran Persson talade om social turism. Att de var oroliga för att om de här
nya EU-medborgarna omedelbart gavs sociala rättigheter i hela EU, att det skulle komma en massa fattiga öststatare och flytta till rikare länder som Sverige för att kunna åtnjuta våra sociala förmåner. Men det är väl egentligen den enda gången som jag har hört någon slags oro. Och sen kan man ju säga att jag tror inte det är speciellt många polska socialfall i Gränna eller i Korpilombolo. Det kanske finns någon. Det är klart det finns någon. Men det här med att det skulle vara så bra med den här fria rörligheten hela tiden. På vissa saker så kan jag också tycka att det är alldeles utmärkt. På vissa områden. Men det blir ju också, man ska säga, om du är svensk medelklass, då drabbas du väl också av en ökad konkurrens på arbetsmarknaden. Det kommer någon, ja, kanske inte en indier då, men det kommer någon som är van vid en lägre levnadsstandard som är beredd att göra ditt jobb för en lägre lön. Borde inte det skrämma upp medelklassen lite grann? Absolut. Och det är ju något som vänstern har varit väldigt bra med att poängtera ut. Ibland så tänker jag liksom så här, okej, jag är ju höger, men jag gillar att försöka ta lärdomar från andra perspektiv, från andra ideologier. Och ibland vända deras egna lärdomar emot dem. Och just det här med att tänka på medelklassen och medelklasslönerna. Och hur så att säga, labor unions, vad heter det nu igen? Fackföreningar. Att det här är väldigt viktiga saker för medelklassen. Och det är något som högern borde vara bättre på att acceptera också. Att fackföreningar är bra och man borde göra allt man kan för att försvara lönerna. Även för de som är i låg medelklass. Och mycket av högern just nu i Sverige är den här borgerliga, liberala, libertarianska. Det finns som en så här ideologisk krig i Sverige mellan två falanger. Så du har den konservativa nationalistiska högerfalangen och du har den liberala libertarianska högerfalangen inom högern. Och de här två konkurrerar mot varandra om vems idéer kommer vara dominerande i koalitionen. Och du ser då till exempel Henrik Jönsson eller Johan Norberg eller massor av andra. Du har jättemånga, Aron Flam, annan libertarian. Du har jättemånga av de här libertarianerna som förespråkar den fria rörligheten. Och det kanske inte påverkar dem så mycket eftersom att de har rätt trevliga jobb som influencers. Men som en fackföreningskopplad sjuksköterska eller fabriksarbetare så kan det här vara väldigt svårt att hantera när man inser att man har inte haft en reallöneökning på typ 40 år i Sverige. Endast, alltså det, ja, självklart relativt till inflationen, relativt till huspriserna och så vidare. Visst, du ser den här grafen gå upp lite då och då. Och tänker jag, ja men reallönerna har visst ökat, David. Men när du lägger det i jämförelse med kostnader för hus. Mm. Eller bil. Eller liksom alla skulder som den vanliga människan har. Och att du måste betala av de där skulderna och räntan på det. När du börjar lägga de kalkylerna ihop så inser du att du är inte nödvändigtvis rikare sedan jämfört med 40 år sedan. Så hur ska frihandlarna kunna förklara det? Något som Johan Norberg har nämnt i, när han har diskuterat detta, det är att han lyfter fram Estland som ett enormt framgångsrikt exempel. Ja, givetvis gör han det. Och du lever i Estland. Jag var där för första gången förra året. Då träffades vi. Och visst, det är imponerande med att se Tallinn, staden, att det finns så mycket nybyggd, liksom man ser att ekonomin växer för varje år. Men esterna behövde betala ett väldigt dyrt pris för det välståndet. Med att när de öppnade upp sina marknader för frihandel, då blev allt till salu. De esterna
hade inte kapitalet själva för att uppnå den här högna levnadsstandarden på så kort tid. Sättet de lyckades nå det här ekonomiska välståndet var att bokstavligen sälja allt i landet. Du vet kanske det här själv, men de två största bankerna, eller ja, vi ska säga topp tre bankerna, det är Luminor Bank, och sen så är det Swedbank, och sen så är det SCB. Ja, alltså på många sätt så, jag har ju bott i både Estland och Lettland. Och så Litauen kan jag inte säga så mycket om, för där har jag bara varit på semester för 25 år sedan. Men både Estland och Lettland upplever jag som att de är en slags, ja, nästan ekonomiskt koloniserade av Sverige. Ja, ja, absolut. Det här är just det jag vill komma till. Och så kan man säga att i fallet Estland så ser man också en viss påverkan från Finland. Mm. Men det är det svenska som dominerar, och som vi ska titta på vilka... Ja. Företagsnamn jag ser när jag går ut på gatan mitt i stan här. Eller, ja. Det här är något som jag vill gärna få ut. För att det här är kopplat till våra NATO-ansökan. Sverige har försökt erövra de tre baltiska länderna med sina banker. Ja. De största bankerna i Estland, Litauen och Lettland är Swedbank och SCB. Visst, du har Luminor Bank som är ganska högt uppe. Men det var inte så tidigare, och om du drar genomsnittet mellan alla tre länder så ser du, och liksom du kollar på ägandet mellan de olika bankerna, du liksom fragmenterar upp det, så ser du att svenska bankintressen äger ungefär hälften av allt, av hela den finansiella marknaden i alla de här tre länderna i genomsnitt. Liksom lilla Sverige har försökt erövra tre länder som har en sammanlagd befolkning på typ 6 miljoner människor. Och det här är varför jag tror att Sverige gick med i NATO. För att de här tre länderna kan inte försvara sig själva mot Ryssland. Om Ryssland invaderar de här länderna, då har Ryssland total kontroll över svensk ekonomi. De kan bestämma om svensk ekonomi ska kollapsa eller hållas vid liv. För att Sveriges ekonomi klarar sig inte utan deras enorma investeringar i de här tre länderna. Visst, de säger på papper så säger de, okej, vi har köpt massa grejer i de här länderna och vi har tjänat massa pengar på det. Men du kan inte flytta de pengarna till Sverige. De pengarna sitter kvar i de länderna för att det är investeringar i bostäder, i industrier, i service och så vidare. Så att försvara de här enorma investeringarna som Sverige har gjort i de baltiska länderna, så måste Sverige gå med i NATO för att USA eller Polen eller Tyskland, de har inte tillräckligt med militär förmåga att försvara de här länderna. Du kollar på kartan och du ser att Gotland är en perfekt plats att ha en militär bas som försvarar de här tre länderna. Om du kollar på vem som har flotta som kan hjälpa de här länderna, så är det Sverige och Finland och kanske Tyskland. Så de enda som kan försvara de här ekonomiska intressena som Sverige har i baltiska länderna är Sverige och Finland själva. Så det tror jag är varför vi fick aldrig rösta om NATO-medlemskap i Sverige. Det fanns ingen debatt om det, för att okej, vad vill du säga till svenska folket? Vill du säga till svenska folket att våran ekonomi kollapsar om Ryssland invaderar baltiska länder? Vill du verkligen avslöja att svensk välfärd är totalt beroende på enorma investeringar i Lettland, Estland och Litauen? Jag menar, om de här länderna blir invaderade så håller Ryssland, alltså Sverige, vid bollarna bokstavligen. Ja. Liksom, och om de tappar de här investeringarna, okej, då går de här bankerna bankrupt. Det skapar en kedjereaktion med att den finansiella infrastrukturen slutar fungera, och det kan till slut leda till ekonomisk kollaps som sedan leder till välfärdskollaps som sedan leder till att över en miljon människor dör i Sverige. Så det är så Sverige är hotad från Ryssland. Ja. Det finns ingen risk för att ryska trupper hamnar i Sverige. Men det finns fortfarande en riktig risk att massor av svenskar dör indirekt med att invasionen av de här länderna orsakar ekonomisk kollaps i Sverige.
Ja. Ja, eftersom vi såg ju det här under den så kallade pandemin. När ekonomierna började kollapsa så såg vi ju att folk dog inte bara av att de drabbades av ett virus, utan de dog också av att samhällen stängde ner fullständigt. Sverige stängde inte så mycket. Ja. Sverige var i min värld så var Sverige för en gång skulle ett föredöme. Men vi såg ju att det framförallt fattiga länder där alltså dödligheten ökade i en massa andra sjukdomar. Och jag satt och tänkte på, ja, på pandemin, för att den visade ju också oss vad som händer när alltså den här globala logistikkedjan som har utvecklats med den globala frihandeln, när den plötsligt brakar ihop och plötsligt så är det tomt på hyllorna överallt. Mm. Men jag tänkte jag skulle ställa en fråga som jag var inne på innan, men som vi inte riktigt gick in på. Men nu till exempel i Sverige så har ju då Moderaterna och Liberalerna, ledningarna i de här partierna, har bestämt sig för att nu vill de införa en könslag i Sverige som säger att 16-åringar ska få byta kön, så vitt jag förstår det, utan att ens deras föräldrar ska kunna lägga sig i. Jag kan ha missförstått, men som jag förstår saken är det så. Och Moderaterna och Liberalerna tar frågan direkt till riksdagen, för att Kristdemokraterna är emot, Sverigedemokraterna är emot. Men det blir värre, för till och med framförallt den moderata partigruppen i riksdagen är egentligen också emot, men de håller käften eftersom kulturen i Moderaterna är att man gör som ledningen säger. Vad jag vill fram till här är att till exempel den här frågan då, om de här könsidéerna, att om jag känner mig som en kvinna så är jag en kvinna. Och ingena, alltså att det finns inte längre några fasta gränser mellan könen. Allt möjligt. Alla de här, det som jag kallar för wokeismen, kulturmarxismen, alla de här tokiga idéerna. Finns det ett samband mellan att de sprids överallt? De kommer hit också. De märks inte så mycket i Estland, men de har börjat komma. Finns det ett samband mellan den globala frihandeln och de här idéerna? Ja, för att det är det här jag menar med att ekonomisk makt är kopplat till politisk makt. Och din röst på vem du röstar på i parti eller politiker har mindre och mindre betydelse desto mindre ekonomisk makt du har över dina politiker. Det mesta av den ekonomiska makten ligger inte hos medelklassen längre. Så när jag kollade på exempel, okej, när fungerade svensk demokrati som bäst? Och då märker jag att det är perfekt korrelerat med välståndet och av medelklassen. Alltså hur lite skulder de hade, hur mycket ägandet av landet de hade. När vi nådde en topp där med medelklassen, då lyssnade politikerna som mest på folket. Men det har gått nu några generationer sedan det. Och vad du ser då är att partier och politiker har förlorat det demokratiska mandatet att representera folket. Vi har inte längre en representativ demokrati. Vi har fortfarande en demokrati, men den representerar inte folket längre. Jag menar, det har ju... Om du kollar på opinionsundersökningar på liksom vilka som är för invandring och emot invandring, så ser du att stödet för att vara emot invandring, att ha mindre invandring, har alltid varit en mer populär åsikt än de som är för invandring. Och den enda gången svenskar fick rösta om invandring var i Sjöbo kommun 1987. Mm. Det var Sven Olof som, jag tror att han heter Sven Olof, ja, som organiserade. Och då handlade det om 15 asyler som skulle komma till Sjöbo kommun. 15 människor. Och man röstade om detta. Alla partier var för detta, men 65% av befolkningen röstade emot. Och jag tror det var 31% som röstade ja. Och sen så resterande var ju, jag vet inte, eller något sånt. Och sedan dess så har ju politiker aldrig tillåtit det svenska folket egentligen att rösta om invandring. Och inte heller röstat för den delen om könslagar. Det finns ett spel som kom ut rätt nyligen som heter Helldivers 2.
ett spel med mycket politisk satir. Det är baserat på Starship Troopers-böckerna. Men de kom upp med en jättebra term som är jättebra ord för att beskriva detta. Och det är managed democracy. Mm. Managed democracy. Styrd demokrati. Det är hanterad demokrati. Så du väljer vad, när. Så om opinionen är emot eliten, då låter man inte dem rösta. Men man låter dem rösta endast när folket har samma åsikt som eliten. Så att ta det här invandringsexemplet, det är ett sätt på att hantera demokratin, manage democracy, med att okej, vi kommer aldrig kunna övertyga folket att stödja ökad invandring. Så vi ska helt enkelt aldrig låta dem rösta på det någonsin igen. Och när det kommer till just Sveriges val att gå med i EU, så la man ju Norge, Sverige och vad blir det, Finlands. De röstade ungefär samma år om jag minns rätt. Ja, det var samtidigt tror jag. Ja, det var nästan samtidigt. Det här är grejen. Det var nästan samtidigt. Det var några veckors skillnad. Ja. Och då såg man till att Finland är den som röstar först, för att man såg att stödet i Finland för att gå med i EU var störst. Mm. Och sen så lät man Sverige och sen så lät man Norge, för att Norges, för om Norge hade röstat först och de hade var mest emot EU, mm, då hade det kunnat påverka opinionen i de andra länderna, och då hade kanske Sverige inte gått med i EU överhuvudtaget. Och jag menar, det här kunde man ha löst om man sa bara okej, vet du vad, alla de här tre länderna röstar samtidigt på samma dag, så påverkar inte det något av beslutet. Men det här är ett exempel på managed democracy, alltså hanterad byråkratiserad demokrati, med att ja, okej, fri demokrati, men vi ska ändå så här hålla tummen på vågen lite här och där och justera lagar. Nu ska vi se om jag minns detaljerna rätt här, men i samband med att EG omvandlades till EU så skulle man ju ha folkomröstningar i ett antal länder för att godkänna det här avtalet. Och i Danmark hade man en folkomröstning där folket röstade nej. Mm. Och politikerna blev jätteupprörda och sa att folket hade röstat fel. Och så gick det några månader och sen hade de en ny folkomröstning och lyckades få en knapp majoritet att rösta ja. När jag tar upp det här till EU-anhängare så säger de alltid att nej, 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 Johan, du har missförstått. Det var inte alls så det var. För de röstade ju om ett annat avtal. Det var ju inte så att politikerna helt enkelt skulle tjata folk. Som jag ser det, som att politikerna tjatade på folket tills folket gav med sig. Medan de säger att nej, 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 de ändrade ju på avtalet. Så de där två omröstningarna har ju inte med varandra att göra. Mm. Men man kan också säga att den senaste gången som vi i Sverige röstade om något som är riktigt avgörande var ju, det var väl 2003 tror jag, eller 2004 kanske det var. 2003, alltså, det var om euros. Valuta. Ja just det, ja, 2003, ja. Ja, det var den folkomröstningen. Den folkomröstningen har jag ett visst ansvar för, men jag kan meddela att jag röstade nej. Ja, och eliten gillar inte det. Så... Nej, de gillade verkligen inte. När vi röstar fel, då låter de inte oss rösta längre. Precis. Och jag kan ge dig exempel nu det senast med NATO. Det här är vad jag tror. Liksom. Jag kan vara kanske lite konspirationsteoretisk. Men jag är rätt bra på siffror. Jag fattar såna här grejer. Du kollade på opinionen så stod det okej, stödet för att gå med i NATO var typ 40% nej, 60% ja. Och det var så rätt stabilt under väldigt lång tid. Och sen så när Ryssland invaderade Ukraina så såg det en enorm sån där flip att plötsligt är det nu 70% som vill gå med i NATO och 30% som säger nej, och sen så går alla politiker och alla partier ut med att säga okej, det är dags för oss att gå med i NATO, och vi behöver inte ens debattera det och vi behöver inte ens ha ett val om det, för att vi ser att de här opinionsundersökningarna visar redan ett enormt stöd för det, så varför behöver ni rösta om det om det redan finns ett stöd för det? Ifall jag ska leka djävulens advokat nu då, ja, så får jag ju ställa frågan då, motfrågan som kan bli då, kanske inte till just hur man fick Sverige att gå med i NATO, men alltså jag antar att du är emot medlemskapet i sig i NATO, jag antar.
Och då blir ju då liksom djävulens advokat får ju då fråga att ja, men låt oss nu säga att ryssen kommer. Vem ska då försvara Sverige? Det här är grejen. Jag träffade Roger Richtov. Jag organiserade en föreläsning med honom under valet 2022. Då kom han till Småland. Och jag gjorde det just på grund av att det fanns ingen debatt eller diskussion kring NATO-frågan. Så det var väldigt svårt att få information om ett sånt här viktigt ämne. Och jag hade den här tanken med att hur... Okej, okay, man säger det här, om ryssen kommer. Men frågan är alltid om ryssen kommer, men snarare inte om hur ryssen kommer till Sverige. För att... För att det finns ett stort hav emellan oss och Ryssland, Östersjön. Mm. Och Ryssland har historiskt sett alltid varit en landbaserad militärmakt. Inte en sjöbaserad militärmakt. Deras flotta är utspridd på fyra olika hörn i världen. Den är utspridd i Östersjön, Svarta havet. Vad heter det? The Pacific, det är ju... Och sen så har vi... Murmanskhavet, så uppe i norr. Ja. Så att, och nu med kriget i Ukraina, de flesta båtarna som Ryssland har är i Svarta havet och de sitter fast där. Så då är frågan, hur fasiken överför de hundratusentals soldater över havet på ett säkert sätt till Sverige? Ja. Och jag fick då chansen att prata med Roger Richtov om den här frågan och ställa de här frågorna, för att om det är någon som är insatt i de här frågorna så är det någon som har suttit i försvarsutskottet i riksdagen, vilket Roger Richtov har. Ja. Och han har varit en yrkesofficer i många, många år. Och han förklarade det att om Ryssland ens försöker transportera trupper över Östersjön så kommer de sannolikt att sjunka ner i botten, för att de här transporterna, det skulle vara i så fall civila enorma båtar som typ såna här såna enorma fartyg för människor att resa på, och de är väldigt lätt att skjuta ner. Så Ryssland saknar förmågan att på ett säkert sätt transportera trupper över till Sverige om de skulle någonsin invadera. Och om man skulle försöka genom norr så är det jättesvårt, för att det är så otroligt svårt klimat. Och det är så lite infrastruktur som finns där uppe att det är väldigt, väldigt enkelt att stoppa fienden där uppe. Att det enda hotet som Ryssland har mot Sverige är deras väldigt avancerade missiler. Som Sverige har inget skydd emot. Och det har inte NATO heller egentligen. NATO kan skydda sig mot äldre sorters missiler. Men de mest avancerade missilerna som Ryssland utvecklar och producerar mer och mer av, det finns inget försvar mot dem egentligen. De är väldigt dyra, men det finns inget försvar. Okej. Och det innebär att även om vi går med i NATO så kan NATO inte försvara oss mot detta, utan de har försökt sälja oss Patriot System. Och ja. Det är ett missilförsvarssystem som är 30 år gammalt. Det är äldre än mig. Att ett missilförsvarssystem som är bokstavligen äldre än mig ska försvara Sverige mot de mest avancerade ryska missilerna. Det funkar inte så. Nej, men då blir jag tvungen att fråga dig. Jo, var det rätt av Finland som har en lång landsgräns? Var det rätt av dem att gå med i NATO, eller borde de också ha stannat utanför? Det var fel av dem. Men de har samma problem som Sverige har med att om Ryssland invaderar länder i Östeuropa som Finland är djupt ekonomiskt beroende av, då kollapsar deras ekonomi, då kollapsar deras välfärd och då dör massor av människor som är djupt beroende av välfärden och ett stabilt ekonomiskt system. Så det är så här Ryssland hotar Sverige och Finland genom att förstöra de ekonomiska kopplingarna som
man har gjort sig totalt beroende av på grund av frihandel. Så du ser här att liksom frihandel och vår självständighet och vårt förmåga att försvara vårt folk är väldigt tätt sammankopplade. Med att om du ska kunna ha tillräckligt med mat och service till alla människor i Sverige, då behöver du pengar och ett stabilt ekonomiskt system. Du behöver fungerande banker. Ja. Sverige under andra världskriget, du kunde ha hela Europa som var sönderbombat och Sveriges ekonomi funkade fortfarande. Därför att allt fanns i landet. Just det. Från naturresurser till industri, till elproduktion, till finansiering. Allt fanns i landet. Och vi efter kriget blomstrade som ekonomi. Vi hade vår bästa tid någonsin direkt efter kriget, för att vi var det enda landet som hade en välutvecklad ekonomi som funkade från start till slut. Och vi har inte det landet längre. Nej. Nej, uppenbarligen inte. Så jag tror att stödet för NATO skiftade inte som det gjorde i opinionerna. Jag tror att det var ren manipulering. Jag tror att det är matematiskt omöjligt för en befolkning att plötsligt skifta 40% i opinionen på bara någon månad. Det, alltså, jag tänker på informationsflödet. Liksom, hur många människor hinner att tänka tillräckligt på frågan? Liksom få informationen om att Ryssland invaderat Ukraina och sen så tänka igenom allt det där och sen så dra slutsatsen att vet du vad, vi går med i NATO istället. Det informationsflödet och den tankesprocessen tror jag är väldigt långsam och den går inte på bara en månad. Alltså det jag tror är att vi kan ha att göra med panikreaktioner här. För jag tror, om vi ska göra en liten jämförelse, 2020 så kom det som jag brukar kalla för den så kallade pandemin. Jag ifrågasätter inte att det fanns ett virus, jag ifrågasätter inte att viruset spreds. Men jag är, som mina tittare och lyssnare redan vet, väldigt kritisk till sättet som man hanterade det här på. Mm. I största delen av västvärlden åtminstone. Men om man någon månad in i pandemin hade frågat svenska folket, vad tycker du att man ska göra åt det här? Så folk grep sig av panik och hade väldigt många hade ju svarat att nej, Sverige gör ju alldeles för lite och borde stänga ner allt och Sverige borde göra som Norge och Danmark och stäng, stäng, stäng. Sen invaderar Ryssland Ukraina och svenskarna blir livrädda för att ja, men tänk om Ryssland kommer hit då? Alltså det kan, i båda fallen så kan det handla om en slags panikreaktion. Alltså det här är grejen. Jag har studerat en hel del på hur man kan forma opinionen och hur man kan få manufactured consent. Producerad, vad ska man säga, tillkännagivande? Samtycke. Samtycke, så heter det. Ja, producerad samtycke. Och när du har en finanselit och en politisk elit som är i kontroll över media, då kan man vinkla detta. Och sen så lära folket att tycka annorlunda med att på något sätt skapa en fejkad grupptryck eller fejkad artificiell majoritet. Och jag tror att det bokstavligen är matematiskt omöjligt för opinionen att svänga så snabbt på så kort tid. Att jag tror verkligen att den opinionen, den är fejkad. Och sen så tog man det som underlag för att man inte ens behöver rösta om frågan. Men vad jag tror att det handlar om, det är att man vill inte avslöja att opinionen var fejkad. Mm. Man vill inte avslöja att folkmajoriteten inte svängde så snabbt i frågan. Och jag tror inte man vill heller avslöja de riktiga anledningarna till varför man gick med i NATO. Nej, just det. För att försvara Sveriges ekonomiska intressen här, ja, i Baltikum bland annat. Alltså, tänk efter. Det låter inte så bra att säga för alla svenska ungdomar att ni ska dö för svenska bankintressen. Det låter absolut inte bra. Nej, det låter inte alls bra. Det skulle kunna nära...
Ja, det skulle kunna ge näring till saker som kallas för konspirationsteorier och ännu värre saker. Ja. Så säger man det så kanske folk börjar undersöka saker i internets mörka vrår som de inte vill att man ska undersöka. Ja, men till globalisternas försvar, jag kan förstå varför de ljuger och inte vill diskutera det här. Jag menar, när man bara säger det rakt ut. Ja. Att vi behöver gå med i NATO så att svenska ungdomar kan dö för svenska bankintressen. Därför att våra svenska bankintressen har varit alldeles för giriga och fattat beslut som kan nu orsaka att över 1 miljon människor dör i Sverige. Om man hade sagt det så hade det säkert blivit en enorm reform av systemet. Liksom en enorm populism, en enorm, kanske till och med småskalig revolution i landet, om man insåg hur ansvarslösa och giriga den svenska bankeliten har varit. Därför att om du kollar liksom på 70-talet så var Wallenberg, de ägde ungefär 40% av Stockholmsbörsen. 40% av Stockholmsbörsen och 40% av alla som jobbar inom industri jobbade för ett företag som Wallenberg ägde. De hade nått sin topp. De kunde inte köpa mer i Sverige. De hade redan köpt upp allt som var lönsamt att investera i och äga. Mm. Så de hade nått sin maximala potential inom landet. Och det är därför jag tror Sverige öppnade upp under början av 90-talet. Därför att den svenska bankeliten, de hade nått sin maxkapacitet till hur mycket Sverige kan växa, hur mycket de kan äga i landet. Att det enda sättet för svenska banker att expandera och växa sig ännu större, det är om de har möjligheten och friheten att investera och agera utomlands. Vilket var väldigt hårt reglerat fram till början av 90-talet. Ja, under Carl Bildts regering så öppnade man upp redan för frihandel innan man gick med i EU. Man privatiserade massa saker, man privatiserade saker, man öppnade upp för investeringar från utifrån. Och du kan se så här, kapitalinvesteringar som kommer in i Sverige, det var ganska lågt, och sen så början av 90-talet så sköt det upp i höjden. Just på grund av att man öppnade upp för detta. Ja. Och nu så ser du till exempel att Wallenberg, deras beräkningar på hur mycket de är värda, allt de har som är, det är ungefär lika mycket som Sverige i sig. Men det är mycket av deras rikedomar nu i andra länder. Så SCB, som är ju jättestora i Estland, Lettland, Litauen, det är ju Wallenbergs bank. Ja. Det är ju något som bidrar till deras enorma förmögenhet. Och de sitter väldigt nära makteliten. De är säkert så här livrädda för Ryssland invaderar östeuropeiska länder. Du kollar på vart IKEA har sin största produktion. Och det är i Polen. Ja. Vad händer med IKEA om deras största fabrik i världen slutar att producera möbler? Då kan man ju också säga, vad händer med IKEA och svenska näringslivsintressen om till exempel polackerna skulle få för sig att gå och rösta på ett riktigt nationalistparti som förstår både kultur och ekonomi? Eller vad händer om balterna börjar rösta på riktiga nationalistpartier i Baltikum som inte bara förstår sig på kulturen, ja, för den, ja, fattar de, ja, utan, ja, även då börjar man fatta varför de censurerar oss. Alltså, ja. Okej, och Wallenberg, hej. Jag fattar varför du inte gillar oss journalister. Det var ju val i Estland förra året. Och det som hände i valet, jag har inte alla siffrorna i huvudet, men det som hände i korthet var att Ekre, som står för ungefär samma politik som Alternativ för Sverige, ja, blev väldigt stora. Men de fick ju ingen egen majoritet. Men de blev väldigt stora. Då gick
det vi kan kalla för de, alltså vänsterpartierna och de liberala partierna, de gick ihop och bildade en koalitionsregering för att hålla Ekre utanför. Just det. Så Estland leds av en slags vänsterliberal regering där det finns både nyliberaler och socialdemokrater. Hur märkligt den kan låta. Just för att Ekre inte ska ha något inflytande. Det var ju, ja, man har sett det på i flera länder nu att man försöker skapa de här väldigt konstiga koalitionerna. Just för att hindra nationalistiskt och populistiskt inflytande. Jag menar, en sak som, ta exempelvis Tyskland under Angela Merkel. Det var ju kristdemokrater i Tyskland som skapade en koalition med socialdemokrater. Ja. För att få någon sån här stabil mittenregering. Och det är så mycket etablissemang du kan komma egentligen med en regering. Ja. Nu är inte Norge med i EU som väl är, men jag kan inte låta bli att tänka på att i Norge så den här könsbytesradikalismen i Norge drevs den igenom av Erna Solberg från Høyre, alltså de norska moderaterna. Japp. Yep. Partier som ibland kallar sig för konservativa när de tycker att det passar att kalla sig för det. Men som sen i alla fall driver igenom samma kulturradikala agenda som alla andra. Ja, precis. Så som sagt, vi lever inte i en representativ demokrati längre. Vi lever i en hanterad demokrati, en managed democracy. Och etablissemangets medias roll är att producera samtycke. Ja. Nu har vi ägnat en dryg timme åt att förklara problemet. Jag tror inte vi har en lika lång tid till att förklara. Nej, det behövs inte en lång förklaring till lösningen. Okej, okay, så vad vi behöver är en, alltså egentligen är det enorma reformer till landet. Nu, För att svenska folket ska få tillbaka sin representation i politiken så måste de få tillbaka sin ekonomiska makt. Så enkelt är det. Och det börjar med att man behöver lämna EU. Och den processen är inte bara en röst. Alltså okej, låt oss säga att man röstar för Svexit. Det kommer ske säkert en liknande process med att det behöver gå långsamt. Och att det behöver ske gradvis. Och att man behöver få in politiker i riksdagen som har som långsiktigt mål att göra Sverige mer och mer självständigt. Och vi är på väg mot det hållet redan. Det är egentligen, alltså när det kommer till frihandelsideologin så är den död i resten av världen, förutom Europa. Du kollar på Kina, de har övergett frihandel. Du kollar på USA, de har övergett frihandel. Där har du hälften av världsekonomin redan. Mm. Så, och på EU-nivå så har de redan övergett frihandelsideologin också. Det är bara det att det är en fundamental pelare för länderna att ha en gemensam union också. Så det är lite ideologiskt problem där med att okej, vi tror inte på detta på global nivå, men vi tror på detta på en kontinental nivå. Vilket är inte logiskt överhuvudtaget. Och liksom, om det är sant på global nivå, varför är det inte sant på en nationell nivå? Så vi behöver rösta för Svexit. Vi behöver ha som ett långsiktigt mål att göra Sverige mer och mer självständigt. Och när det sker, då blir landet mer robust och mer stabilt över tid. Med att det svenska folket får bättre representation inom politiken. Och att ekonomisk kollaps på grund av konflikter i omvärlden blir mindre sannolik. Vi behöver, när vi får den ekonomiska självständigheten, då får vi även rätten att rösta inom ekonomiska frågor. Och NATO är väldigt kopplat till ekonomin. Alltså egentligen, när man tänker efter, vi gick inte med i NATO i år. Vi gick med i NATO 1995 när vi gick med i EU. För att när vi gick med i EU, då blev vi ekonomiskt beroende av andra länder som vi blir nu tvungna att försvara. För att också försvara Sveriges ekonomi. Så det handlar, ja, försvar, politik, ekonomi hör allt samman. Och det som behövs är ett långsiktigt mål med att
få mer tillbaka till Sverige. Och det är redan på väg mot det hållet för att vi är tvungna till det. Liksom, ingen i Europa kan vara ekonomiskt beroende av Ryssland eller Ukraina längre, exempelvis. För att det här är krigszoner. Ja. Eller hostila länder. Och det är samma sak med Kina. Vi försöker nu att bli mindre beroende av Kina, vilket är bra. Det är jättebra att produktion lämnar Kina och kommer nu till Europa. Det är jättebra att halvledare som produceras i Taiwan börjar nu produceras i Tyskland istället. Det är mycket, mycket bättre. Så det finns redan massor av bra saker som sker för nationalister. Det är inte bara att globalister blir mer och mer makthavande tyranner. Utan det sker också en hel del positiva saker också med att globalismen håller på att försvinna väldigt snabbt. Särskilt den ekonomiska globalismen. Och när den ekonomiska globalismen försvinner, då kommer den politiska globalismen också att försvinna. För att de är väldigt tätt sammanknutna saker. Så jag är väldigt optimistisk för framtiden. Jag ser det som att Sverige är ett bra land att bo i. Och att det finns mycket bra saker som sker i Sverige just nu. Med att okej, vi håller på att minska invandringen. Vi har bra energipolitik och vi exporterar energi, så det är bra för våra industrier att vi har det. Vi har mer och mer industri som kommer tillbaka till Europa. Och jag ser även AI som något positivt också för industrialiseringen i Europa. För att om vi har för lite arbetskraft, så är AI jättebra för att kunna automatisera fler jobb. Jag menar, att säga, ja men AI kommer ta över våra jobb, men... men liksom vi har brist på arbetskraft, så vi kan väl lika gärna göra det ändå om det finns fler jobb än människor, så ja, för annars så är ju argumentet att om vi har brist på arbetskraft så måste vi öppna gränser. Ja, men grejen är att de vi öppnar gränserna till, de har också brist på arbetskraft nu, så det har nu blivit ett globalt problem med arbetskraft. Ja, jo, det löser ju ingenting egentligen. Nej, det var en kortsiktig lösning på ett långsiktigt problem. Och nu börjar vi nå den där fasen där vi behöver tänka långsiktigt och ha långsiktiga lösningar istället. Som att typ skaffa fler barn eller automatisera. Ja, precis. Jag tänker att jag vet att du har ju lite begränsat med tid, det har vi ju alla. Men vi kanske skulle kunna återkomma någon annan gång till fler ämnen. Bland annat... det här med att vi skulle behöva skaffa fler barn som folk. Och det är en annan fråga jag specialiserat mig i. Och just med... jag och Gustav har pratat väldigt mycket om demografi tillsammans. Och han var på en podd med Hemma Härd. Isabella Nilsson Järvandis podd. Jag skrev skriptet som han läste. Okay. Så de skickade en massa frågor till Gustav Kasselstrand. Han hade inte tid att svara på dem. Så jag skrev hans skript och han, ungefär hälften av det han sa var det som han hade läst från mitt dokument. Ja, just det. Så det finns väldigt mycket tillit mellan mig och Gustav just när det kommer till den demografiska frågan, och det är något jag har specialiserat mig i. Frihandel och demografi, det är mina specialiseringsområden. Ja, alltså en av mina käpphästar, jag får väl säga som glad amatör, men i alla fall... en av mina käpphästar är ju det här när vi övergav guldmyntfoten och gick över till att, lite förenklat så brukar jag säga att vi skapar pengar från tomma intet. Jag vet att det inte är helt sant, men det ligger också någonting i det. Alltså det finns ju en massa saker som vi skulle kunna diskutera vidare. Så vi kanske ska försöka modern göra... modern alkemi. Ursäkta, vad sa du? Modern alkemi. Ja, precis. Så vi kanske skulle försöka göra det vid något senare tillfälle. Ja, gärna. Jag tycker sånt är jätteintressant. Och det är väldigt viktigt att diskutera det med människor som förstår ämnet. Och är av hög kaliber. Så jättegärna. Ja. Då får jag tacka så mycket för att du kom hit idag. Tackar. Och om någon skulle ha missat det här så upprepar jag det igen. Att du är alltså kandidat till EU-parlamentet för Alternativ för Sverige. Du plats nummer 21 sa du väl?
Stämmer. Ja. Så rösta gärna på Alternativ för Sverige och ni får gärna kryssa David Lorentzon. Det hoppas jag på. Ha det bra. Ja, ha det gott. Tack så mycket.